I två avsnitt av Närbild har vi haft tema trafficking. Vi har pratat om kvinnorna som får lida fruktansvärt av den här formen av modern slaveri. Vi har pratat om sexköparna som en förutsättning för prostitutionen. Idag ska vi prata om pornografi eftersom porren kan vara en inkörsport till sexköp. Med mig har Christian Samuelsson som själv har suttit fast i ett porrberoende men nu har blivit fri. Välkomna! Ja, med mig på videolänk idag har jag Johanna Lindhult och Christian Samuelsson som arbetar på Starta om, vilket är Frälsningsarméns hjälpprogram för personer som vill bli fria från att titta på pornografi. Och Christian, som arbetar på en bibelskola också, har själv varit fast i ett pornografiberoende och har just släppt en bok om hur han kom ut i detta och hur andra kan bli hjälpta. Varmt välkomna. Varmt välkomna till er. Om vi börjar med dig Christian, du har varit väldigt öppen med din resa, vilket du är väldigt tacksam för att du är och att du vill dela det här med oss. Hur kommer det sig att du började titta på pornografi? Det var faktiskt när jag var 16 år så fick jag en porrtidning i födelsedagspresent. Och då tyckte alla mina grabbkompisar att det var roligt, det var intressant och i den vevan var det inte bara jag som kollade på det, utan väldigt många tyckte det var intressant. Jag är 35 idag, så just då var det inte jättevanligt med så mycket porrfilm just då, utan det var mer tidningar liksom. Men det ledde ju till att jag tyckte det var kul och många tyckte det var en rolig grej. Men sen då så fortsatte ju det ledas till porrfilm och det blev ett beroende av det som... ja, som blev väldigt tufft på lång sikt och det ledde till både onani och att man såg porrfilm då. Och det gjorde att jag kunde inte sluta liksom, höll på i så många år och blev kristen. Kände faktiskt större skam när jag blev kristen för jag tänkte då ska man ju inte surfa pornografi när man tror på Gud. Och kunde inte bli fri var jag inte testade. Jag fick förbön och gjorde massa saker. Men nu efter några år så fick jag verkligen uppleva Guds nåd och en gudsfruktan faktiskt som satte mig fri. Men det var ju också en process. Och det var faktiskt när jag började inse vad pornografi var. Det var att det var en symptom. Jag längtade efter något annat. Jag längtade efter närhet och intimitet. Så för mig var pornografimissbruket en symptom som visar egentligen att det är något annat i mig som gör ont. Och pornografin blev en sorts medicin för det. Men sen fick jag se att det var skam för mig som jag brottades med. Att det var saker, självförakt, saker jag inte älskar med mig själv. Och när jag började liksom fokusera på kanske på den saken, då började hända grejer. Och idag är jag fri då. Och får hjälpa människor ut där. Men hur skulle du säga att pornografin påverkade ditt liv och dina relationer när du var fast i det? Framförallt påverkade det i hur jag såg på tjejer. Men också hur jag såg på andra. Och att det var väldigt lätt att sexualisera människor. Att sätta människor som objekt. Och att inte se att den här tjejen som man ser på en porrfilm eller sådär är en riktig människa. Och man har ingen koll på vad som händer bakom kulisserna. Man har ingen... Det kan se njutningsbart ut för henne. Men när man läser på lite så inser man att det här är ju inga bra grejer. Så det påverkar verkligen min syn. Och det har jag har fått gå till psykolog och jag har verkligen fått ta upp saker med Gud. Att få en hel syn på kvinnor och sådär. Johanna, vad säger du? Är det här en bild du känner igen utifrån de möten eller samtal som du har haft med personer som är fast i det här? Ja, jo men det är det ju. Alltså vi har ju mycket samtal, framförallt med män eller har vi mött mest. Och jag med en del kvinnor också och det här är ju ganska genomgående. Alltså det som Christian pratar om just pornografi som en typ av medicin.
för att döva andra saker. Att kanske inte att man kommer på det i första hand att ja, men jag vet att få den här medicin, men när man väl börjar tänka efter varför jag konsumerar pornografi. Att i början så är det precis som Christian säger, det är spännande och för många av oss så är det vår sexualundervisning. Att man kanske inte har fått så mycket av den i skolan. Så att det kanske börjar med nyfikenhet eller att man fick en länk av någon i klassen eller att ja, på något sätt att man hittar till pornografi. Och den är spännande. Och så fortsätter man. Men just det här när man blir fast. Att man använder den för att fly från andra saker helt enkelt. Mm. Du har ju föreläst en del om vad pornografin gör med oss. Vad skulle du säga att den gör? Hur påverkar den oss? Oj, den påverkar mycket mer än vad jag tror att man inser själv. Men kanske också vad som är mer och påverkar mer än vad vi kanske vill att den ska göra. Alltså man kan ju börja ganska enkelt. Alltså vi påverkas ju av det vi ser, av det vi konsumerar. Det är bara att tänka på reklam exempelvis. Att det är vi ju ganska medvetna om, att blir vi matade med viss sorts reklam eller viss sorts film eller musik eller så börjar vi att tänka i de banorna. Vi börjar att kanske konsumera eller köpa de här kampanjerna som vi tittar på. Och på samma sätt är det med pornografi. Att konsumerar man mycket pornografi så tar man in det i sitt liv. Liksom. Och vad det faktiskt är man tittar på är också ganska problematiskt. Det finns mycket forskning på det här, vad porr faktiskt innehåller. Och det är väldigt, väldigt mycket våld med. För det vårt belöningssystem reagerar väldigt bra på det. Och så därför så spelar man in väldigt mycket porr med våld i. För att vi får titta siffror helt enkelt. Men det påverkar oss väldigt, väldigt negativt. Och vi tror då att porr och sex är samma sak. Vilket jag önskar att alla ska veta att det är inte det. Porr är inspelat liksom. Och det är en hittepåvärld, en värld som är formad för att vi som konsumerar ska njuta. Det är inte säkert att de filmen gör det. Och sex som Gud har skapat, det är en helt annan sak. Det är liksom inte ens jämförbart egentligen. Ja, det är bara några av sakerna. Hur skiljer det sig, sa du? Det är en helt annan sak, sa du. Sex som Gud har skapat. Hur skulle du säga att det skiljer sig åt? Men det första är ju bara samtycke. Alltså att det sker, att Gud har skapat oss till man och kvinna. Och liksom att vi ska dela det här liksom. Att det ska vara i en relation. Att han har gjort det som ett klister som ska hålla ihop oss liksom. Någonting vackert, någonting fint. Det ska vara glädje, det är njutning. Det är samtal. Mellan. Det är något som man ser väldigt, väldigt lite av i porren. Utan det är mycket. Det är ganska hårda tag. Väldigt lite kommunikation. När man tittar på en porrfilm så vet man inte om att skådespelarna har pratat ihop sig innan. Vad man ska göra, hur man ska göra det. Vad man tycker om, vad man tycker om och så vidare. Det är någonting som man inte alls ser i de här filmerna. Men som är en väldigt viktig del. Så, ja, väldigt olika, även om porren försöker att visa sex. Mm. Ja, har du något att tillägga där, Christian? Nej, men det är som Johanna säger, jag bara tillägga att det blir så, det påverkas och nej, men det kan jag själv säga, jag är själv gift nu liksom, och jag ska väl ärligt säga, eftersom jag själv kollar på porr, så kan jag verkligen hålla med Johanna att det är jättestor skillnad när man själv har sex och när man själv kollar på porr. Det är hur stor skillnad och man inser vad vackert sex är. Jag förstår varför det är sånt krig i det här området, för det är något av det vackraste och du är så sårbar när du ligger naken där och vill bara, men det är så vackert när det sker på rätt sätt. Och det är därför jag tror också att det är en sån fight kring sex, kring de här frågorna. Så därför tror jag att det är så skört och det är så fint och det är så vackert när det får ske med respekt och samtycke som Johanna sa. Mm. Hur blir man då fri från det här? Du berättade lite om det, Christian, men vad skulle ni säga? Vilka råd skulle ni vilja ge till andra som sitter fast i det här och vill bli fria? Jag ska börja med dig, Christian.
Jag skulle säga, jag tycker det är fantastiskt i varje möte med varje person så söker vi verkligen samarbeta med Gud mycket. För det finns en hel del klart filter och det finns massa generella tips. Men vi försöker hela tiden hitta människan. Vad är den människans liksom, resa? Att behandla den människan unikt. För det är väldigt lätt att säga, ja, men det här, gör de här grejerna så kommer du fri. Men precis som vi sa innan så en del kanske kämpar med ensamhet. Och en del kämpar med andra saker. Och då måste vi kanske hitta, okej, men det kanske är ensamheten vi ska på något sätt hjälpa till i. Kanske mot något annat. Så mitt råd är hur man ska bli fri i det här är faktiskt att kanske försöka hitta roten till varför söker jag porr. För precis som med ogräs så kommer det komma upp ändå. Och en del som har suttit fast i porr, som jag vet, en som jag samtalade med, han blev fri från porr men då började han snusa istället. Han behövde ha sin kick liksom. Och jag tror att vi behöver gå till roten. Att faktiskt säga, vad är det som gör att jag surfar på det? Vad är det jag längtar efter? Vad är det för behov som Gud har gett mig? Som jag faktiskt fyller med pornografi istället. Så det skulle jag säga är mitt första grundtips. Att faktiskt gå på roten. Sen finns det massa mer. Men Johanna, du får gärna komplettera. Ja, men jag kan säga. Alltså, jag tänker framförallt på två grejer. Och det ena är att sluta göra det ensam. För många av dem som söker sig till oss gör det som en sista anhalt. Liksom, att så här, jag har testat allt annat och jag får inte det här att funka. Snälla hjälp mig. Och vi hjälper jättegärna till. Verkligen. Men jag önskar att fler skulle veta innan att det är väldigt, väldigt svårt att få ett stopp på ett beroende själv. Och att liksom... Men hjärnan funkar likadant i alla beroende. Det är egentligen mitt tips 2. Att faktiskt läsa på och titta lite på hur beroenden funkar. Det finns jättebra dokumentärer på YouTube eller på vår hemsida. Så kan man också hitta fler. Liksom. Hur funkar hjärnan egentligen? För ofta så tycker man att åh, men jag är helt ensam i det här. Och jag måste vara jätteknäpp som inte kan sluta titta på porr. Liksom. Alla tittar ju, men jag kan liksom inte... få bukt på det här. Men det handlar ju om vårt belöningssystem. Att porr har kidnappat det. Och det vet vi att det kan hända. Alltså, belöningssystemet kan bli kidnappat. Och det kan bli det av alkohol och droger. Eller olika beteenden. Som till exempel shopping eller sex. Eller i det här fallet då, pornografi. Att inse att okej, jag är en människa. Jag är en Guds skapelse. Jag är inte perfekt, det är ingen av oss. Och att det finns saker runt omkring oss som pockar på vår uppmärksamhet. Och att pornografi, det är väldigt starka krafter helt enkelt. Bara rent biologiskt som man jobbar med. Så det är ett tips. Och det andra är att gör det inte ensam. Utan liksom sluta fightas med det här, bara du. Utan prata med någon. Antingen med oss eller med en kompis. Alltså att ha någon som man faktiskt står till svars för. Är ofta det som gör att man lyckas. Att man inte gör det själv helt enkelt. Utan att man faktiskt har någon som man är helt öppen och ärlig med. Som man vågar säga att ja, men så här gick det idag. Och jag tänkte på de här sakerna. Och så vidare. Att inte göra det själv. Vad kan man som anhörig eller vän göra då? Hur kan man hjälpa någon som vill bli fri från det här? Så det är ju att börja med att bara lyssna. Och inte döma. Inte komma med dina egna värderingar eller erfarenheter och säga att ja, men för mig funkar det så här. Det är inte alltid man behöver höra det. Utan framförallt lyssna. Sen kan man ju bara veta om att det finns hjälp att få. Alltså, det är ju våran dröm. Att vi vet att alla sitter ju inte fast. Alla brottas ju inte med pornografi. Men att alla ska veta att det finns hjälp att få. För de som gör det. Så att våga berätta att det finns hjälp att få och att lyssna. Vad skulle du säga, Christian? Vad kan man göra som vän eller anhörig? Jag tror att man ska behöva ha vishet mycket, för en del samtal vi får in är att en anhörig hör av sig och dennes partner då kämpar med porr. Och den vet inte riktigt hur den ska göra. Hur ska jag göra? Ska jag hjälpa den här nu? Men
den kanske känner att det här är otrohet eller jag har jättejobbiga känslor själv. Och jag tror att om man är partner till en som kämpar, då tror jag att det är viktigt att faktiskt söka hjälp båda två. Att dels man kan söka tillsammans, men framförallt tror jag och Johanna jobbar så att ibland har vi haft, jag har haft mannen och hon har haft kvinnan och vi har jobbat parallellt. Men om du är en vän bara till någon som söker hjälp, så dels lyssna, men framförallt så tror jag också att att hjälpa människor att stå till svars och säga så här också, men hur går det med träningen? Hur går det med din sömn? Hur går det med maten? För många som kanske ramlar in i pornografi, de flesta som söker hjälp hos oss mejlar efter 22. Så man märker det när man är trött, då är man inte lika skärpt. Så för en del är inte man beroende, utan är att man bara, man är slö, man är trött. Och när man är trött då går man in på porr bara för att få en liten kick. Så därför tror jag det är viktigt att faktiskt ta hand om ande, själ och kropp. Mm. Säger det till sin kompis. Ja. Ni är ju båda kristna. Vad skulle ni säga att Bibeln säger i de här frågorna? Och kan man få några råd från Bibeln gällande det här? Jag skulle säga ett bibelord som hjälpt mig mycket, som jag också skickar med till många. Det är att det står i Romarbrevet 2 och 4. Så det är att det är Guds godhet som leder till omvändelse. Det betyder helt enkelt att det är Guds godhet som leder att vi tänker om. Alltså börja tänka på ett annat sätt. Och något som jag och många pratar med många människor är att vi förvandlar och förändrar. Det gör man inte genom att man blir dömd. Bara kom igen, skärp dig liksom. Utan jag tror att Bibeln. Jesus var väldigt tydlig med att du ska inte se på en annan en människa med åtrå. Då är det äktenskapsbrott. Så Jesus är rätt tydlig. Men jag tycker ett bra exempel när han behandlar äktenskapsbrytiskan. Att han säger inte heller jag dömer dig. Sen säger han gå men synda inte mer. Och jag tror att det är viktigt att vi först och främst kommer med nåd. Att kyrkan är känd för sin nåd. Och möter människor med nåd och godhet. Men också är uppriktig att säga det här skadar människor. Det här är destruktivt för många, många kvinnor som är med i det här. Så nåd och sanning ska jag säga. Johanna? Jag tycker att du satte huvudet på spiken där, Christian. Det känns nästan som att jag inte behöver säga något mer. Alltså, det handlar ju om nåd och inte om fördömelse. Liksom. Utan att Jesus tog allt på sig. Verkligen allt som vi har gjort. Och även när det gäller såna här saker. Och vi får vara liksom ett verktyg och visa på den nåden. Så jag vill också bara säga den. Nåd och sanning. Det är... ja. Det som vi tar med oss varje dag i vårt jobb i alla fall. Och som vi försöker förkroppsliga. Helt enkelt. Mm. På vilket sätt kan Gud själv vara en hjälp i det här då? Skulle du säga, Christian? Ja, jag tänker mycket på det. Om man kollar på beroendepsyken. Så brukar man säga ofta att ett beroende kommer ofta från ett felaktigt tänkande. Och det kan man se utifrån skam då, som många brottas med. Så... skam är ju självförakt och det kommer ofta från en lögn. Så jag skulle säga att Bibeln talar väldigt mycket om att Jesus är sanningen. Och där tror jag att när vi börjar inse att det är Gud som har den ultimata sanningen om oss. Han vet vilka vi är. Och där jag tror att när vi börjar förmedla den sanningen till människor. Nej men det här är sanningen om dig. Du är älskad, du är sedd, du har allt det du längtar efter finns i Gud, finns i Jesus. Så där tror jag att om vi kan börja tala in sanning i människor så tror jag det kommer förvandla människor. Ja, men vad skulle du säga, Johanna? Hur kan Gud vara en hjälp i det här? Jag tänker att man måste fortsätta ha en relation till honom. Att det handlar ju väldigt, väldigt mycket om det i vår tro. Att faktiskt det är en relation till Jesus. Att våga vara öppen med honom om det. Att det står ju att han känner oss. Han har räknat hårstrån på våra huvuden. Han vet vilka vi är. Han har skapat oss. Han vet allt det här. Men att fortsätta vara öppen med honom. Fortsätta vara ärlig med honom. Att säga vad man brottas med. Att sätta ord på det. Både för honom och för dig själv. Att göm inte undan det här. Liksom. Det är så lätt
att vi gör det. Att vi försöker vara perfekta till och med i Guds ögon. Att vi försöker att vara duktiga och prestera och vara värd hans kärlek, hans nåd. Och då blir det så lätt att vi gömmer undan sådana här saker. Men han känner oss, han vet. Så att bara föra fram det här ljuset, både mellan dig och Jesus och dig och andra människor. Och Christian, du har ju alltid varit väldigt öppen med det som sagt i din bok nu som du just har släppt. Vilka reaktioner har du fått på det här när du har berättat din story? Det är faktiskt, jag har inte träffat någon än som sagt något negativt, utan de har sagt att det har varit väldigt positivt. Jag fick senast igår från två personer som vi nu hjälper i vårt arbete, som personen inte tror på Gud heller, och de bara, vi har slukat boken, vi har läst den direkt, så här, de köpte den och tycker den är superbra. Och det är ju fantastiskt uppmuntrande tycker jag faktiskt, att de då tycker den är bra liksom. Men för mig, ja, men jag har fått väldigt god respons, men också att man gör det tillsammans. Vi är fem stycken som skriver. Jag skriver ju sista kapitlen framförallt, men de första sex kapitlen är ju våra berättelser. Och det som jag vill trycka på också, det är ju en kvinna som finns med som heter Maria i boken, som är ett fingerat namn. Det är bara jag som använder mitt riktiga namn. Men hon lyfter fram det perspektivet. Hur är det att vara partner? Var vid sidan om en som kämpar med porr? Och där lyfter hon fram sin ärliga berättelse och att, amen, där hon kände så här, oj, det är bara fokus på honom och hans upprättelse. Men jag då, som kvinna som står ju bredvid och kanske känner att det här är otrohet. Hur ska jag liksom göra? Så det är en väldigt ärlig brottning. Och det känns väldigt gött att vi kan vara ärliga i det. Och det var en man som sa det att det är inte så många kristna ledare som har vågat dela det här. Och nu helt plötsligt är vi fem kristna ledare som gått ut och delat att vi brottas på olika sätt då, kring det här ämnet. Och vi längtar ju efter här att det här ska få bli en kultur, något vi kan prata om i kyrkan. För det finns, och det är jättevanligt. Men vi håller det dolt. Men vi behöver upp med det ljuset och prata om det. Hur skulle du säga att ditt liv har förändrats sedan du blev fri från pornografiberoendet? Framförallt så ska jag säga att det är nog min syn på min egen kropp och på mig själv. Att jag har börjat älska mig själv och acceptera mig själv. Och bara, ja, men jag är vacker. Och nu när man också är gift, att man bara, okej, liksom, nu är jag naken inför en annan människa. Och vet liksom att det är ingen som jämför eller så här, utan det är vackert. Och jag skulle säga framförallt det som har förändrats, det är väl att jag har börjat en process att bli ännu mer hel. För det är jätteviktigt att jag så, för min del var det skam. Och jag är fortfarande på en resa att bli fri från skam. Och det kommer nog få jobba med hela livet. Men det är en väldigt vacker resa att börja älska sig själv med. Och det är en resa jag är på. Och det krävs hela tiden att veta om sina svagheter. Och jag behöver vara vaksam. Att jag kan bli frestad ibland. Och jag behöver veta om att det här är ett svagt område i mig. Och jag behöver Guds nåd för att fortsätta vara fri. Ja, programtiden börjar gå med sitt slut, men jag tänkte att vi tar en sista fråga. Och det är då, vad skulle ni vilja säga till de som kanske tittar på det här programmet och själva sitter fast i ett pornografiberoende? Om vi börjar med dig, Johanna. Alltså jag skulle bara vilja säga en sak egentligen, och det är att du inte är ensam. Att du kanske tror det. Du kanske har intalat dig själv det, men du är inte det. Och du är inte mindre värd för det. Du är Guds älskade barn. Han älskar dig något så oerhört. Och det finns hjälp att få. Antingen från oss. Eller så finns det andra i din närhet som har varit med om exakt samma sak. Börja prata med någon. Maila oss. Gå in på startom.se och maila oss. Eller så pratar du med någon i din närhet. Som du vet kommer lyssna. Ja. Det är nog min. Vad säger du, Christian? Jag vill skicka med mig ett bibelord. Jag tänker det står i Romarbrevet 8:1. Det står så att nu finns det nu inte längre någon fördömelse för den som är i Jesus Kristus. Så jag tror att när man har varit inne på såna här grejer eller på det sådär, man kan känna sig väldigt dålig. Man känner så här, och man testar grejer och man har gjort
och man blir apatisk till slut. Man bara känner, det funkar inte. Om man dömer sig själv väldigt hårt. Men det finns en som inte dömer dig. Utan det finns ingen fördömelse för den som är i Jesus. Och det, jag tror den sanningen behöver sitta i oss. Och att man får vara snäll mot sig själv. Och det är en process, ett helande. Det är sällan människor bara direkt blir fria från porr. Utan det är en process. Så var det för mig. Och det vill jag skicka med att det är en process. Och det krävs mycket nåd och tålamod. Med sig själv och med andra. Tack så jättemycket för att ni ville vara med. Tack till dig Johanna och tack till dig Christian som vågade dela lite av din egen personliga historia. Och tack till er som har tittat på programmet. Det här var det sista programmet på temat trafficking. Men vi kommer med fler program framöver, så håll gärna utkik efter oss då. Ha det fint! Om du vill hjälpa oss här på Himlen TV 7 att göra fler program och serier i arbetet för att sprida Guds glada budskap, stöd oss gärna med ett ekonomiskt bidrag. Du ser uppgifterna här i rutan. Tack för ditt stöd.